Det har ju varit tyst ifrån oss ett bra tag. Men nu har det hänt lite grejer. Både med Ludde och med Berta. Som vi kommer att ta upp i den här filmen. Och snart är vi ute på vägarna igen. Berta kommer att vara med oss om bara ett par veckor. Om vi börjar med gubben så har det hänt en hel del där. Sist ni såg honom så såg han ut så här. Ja, det har hänt lite. För den här har jag övergett. Och sen började jag med denna. En liten kär rullator. När jag blev mer mobil. Men nu så kan vi släppa det helt och hållet. För att jag kan både stå och gå. Och ja, det känns som ett mirakel. Speciellt när man reflekterar hur jag mådde när jag låg i sjukhussängen uppe i Kristianstad på akutortopeden. När jag inte ens kunde röra mina ben. Det har hänt extremt mycket på väldigt kort tid. Det var ju den 12 februari som olyckan hände och nu är vi 4 april. Så att det är riktigt bra. Vi är båda tagna av all den kärleken som ni har skickat till oss. Det har varit helt fantastiskt. Ni är så fina. Jag hade aldrig kunnat förvänta mig ens en promille av det. Men verkligen, tusen tack för allt fint. Och nu som sagt, nu är vi snart tillbaka på YouTube igen. Yay! Berta har ju haft lite skador och det är även lite garantiärenden. Så nu medan vi ändå inte har kunnat vara ute med henne så har ju andra fått jobba lite på henne. Så vi har en del uppdateringar. Ja, hon har fått en hel del prylar monterat. Ljus i nosen. Hon har blivit uppvägd nu eller registrerad och höjt sin totalvikt till 4,5 ton. Så nu behöver vi inte oroa oss för att vi inte kan packa ordentligt. Precis. Hon hade ju en tidigare vikt på 3,880. Och det blev du varse när du var inne i Malmö på Valdemarsro och skulle göra registreringsbesiktningen. Hur mycket låg vikten på då? Jag kommer inte riktigt ihåg, men vi kan säga så här att om Ludde hade varit med så hade det varit kört. Så chockar jag inte. Nej, men det var inte mycket som krävdes. Jag tror vikten i bilen låg på runt 3670 om jag inte helt missminner mig. Jag kommer ihåg att du skickade en bild till mig när jag låg på sjukhusbädden. Ja, men vi hade ju inte lika mycket grejer med som vanligt heller. Så att den hade gått över. Vi har ju en del extra grejer i våran bil med alla batterier och allt sånt som gör att vikten faktiskt är lite högre än vad den skulle vara om den kom direkt från fabrik. Ja. Så om vi börjar med steg 1, belysning. Det här är någonting som Ludde ville ha. Ja. Och när Ludde vill ha någonting så börjar den här övertalningsförmågan fram tills jag inte orkar mer. Men det var lätt hänt. Men vi kastar in ett par bilder här hur det ser ut från början. Det är ju ett par lock i stötfångaren fram till höger och vänster som man kan ta bort. Och det är där ju som ett fotsteg så man kan komma längre upp. Till exempel om man ska byta torkarblad eller något sånt som är, i och med att bilen är rätt så hög. Jag tog bort de locken för det fick jag ett tips faktiskt från en av våra följare. Och då börjar hjärnan spinna. Här skulle man ju kunna göra någonting häftigt. Så att jag hittar ett par belysningar från Strands som heter 490. Vi skriver med det. Vi skriver med det. Och sen så var det ju ändå så att Ludde ville ju jättegärna göra detta själv. Men med tanke på så fick vi ta in lite hjälp. Så då kontaktade du... Jag skickat mejl upp till Diodhuset utanför Helsingborg. Och de hade en tips på en av deras tekniker som har en egen firma och gör hembesök. Så att han kom kört hem till oss ett par dagar senare och monterade alltihopa. Och det var inte bara att vi installerade belysningen utan positionen på alla de här belysningsknapparna som vi har inne i bilen. Jag var inte helt nöjd med hur det hade blivit installerat tidigare. Så att jag vill ha dem på ett ställe där jag kan se vad det är jag trycker på och inte bara känna mig fram. Så att ändra placeringen på knapparna till andra sidan ratten, eller under ratten rättare sagt. Vi kastar in ett par bilder här också. Det var en rätt så omfattande åtgärd. Jag fick ju dra om all kabeldragning samt göra installationen på de nya lamporna. Men det blev riktigt bra. Ja, det blev det. Vi fick ju beställa en ny sån kåpa också. Ja. För den var ju
inte trasig utan det var ju liksom... Det var hål i den efter vi bytte positionen. Precis. Så de hade ju sagt att den gamla positionen var ju över säkringsboxen precis när man hoppar in i bilen. Liksom en lägre delen av instrumentpanelen. Så det var ju bara att byta kapan. Nu har vi satt dem vågligt i själva instrumentpanelen. Men vi vet ju att vi vill ha dem där. Och sen har vi kört Berta till Bromölla. Vi fick ju en repa ända ifrån vindrutan och ända bak när vi hade den inlämnad för en annan sak. Så råkade de ju repa den. Så nu skulle de åtgärda detta. Har beställt nya dekaler ifrån Detlefs. Och kommer att lackera om den och sätta om de här dekalerna. Och när den ändå är inlämnad där så passar vi på att göra lite garantiärenden. Vad var det för garantiärenden älskling vi gjorde för någonting? Det var inte så stora saker faktiskt. Det här är ju liksom, det handlar om själva bodelen då, alltså Detlefs-delen. Och jag tror att det var blandaren i badrummet var lite trög. Så att den ska bytas och sen så även, för er som följer oss, ni har ju sett det. Soffdynan, där är ju sådana små pinnar som sitter i själva konstruktionen och sen så är det 2 små hål med 2 ringar som sitter i själva soffdynan som ska styra soffdynan på plats. De hade gått sönder. Jag fixade ju så att pinnarna kom längre upp men dynan behövde ändå bytas. Sen var det en mörkläggningsgardin, det var en Dometic sån här takluckig gardin. Så alltså inga stora saker. Vi är väldigt, väldigt nöjda med bilen och dens funktioner har funkat alltså väldigt bra. Absolut. Om man bortser från felkoderna som vi har fått på Volkswagen-delen på instrumentpanelen. Och de är inte åtgärdade än. Vi vet Nej. inte riktigt hur vi ska lösa detta. Den har varit inlämnad som sagt var flera gånger. Men vi återkommer. 5 gånger. Vi återkommer när vi vet vad de kommer att göra för att kunna lösa detta. Precis. Ja, så en hel del grejer håller på att hända med Berta. Vi är ju i mörkret nu. Vi är ju inte med när de gör det. Vi är lite oroliga såklart hur det kommer att bli. Men det kommer säkert att bli jättebra. Är vi oroliga? Ja, jag är orolig för att det ska bli bra. Är det så? Klart det blir bra. Ja, det får vi hoppas på. Men hon kommer att vara tillbaka den 16 april senast. I bästa fall så är hon tillbaka den 10:e och då ska vi se till att vara redo för att då ska vi upp på en liten husbilsmaffiaträff uppe i Falkenberg. Japp. En liten invigning. Ja. Det kommer vi visa mer om sen. Precis. Och för er som inte vet vem maffian är, det är ju vi, Peter och Lotta, lever med husbil. Det är Magnus och Pernilla, MP Adventures. Det är ju Jocke och Anna, Upplev äventyr. Sara och Niklas, Happy Camper. Aune. Det är ju Siv och farsan, Ove, Aunes husbilsliv. Det är maffian. Ja, så vad händer på filterfronten då? Alltså, vi har fortsatt att skicka ut filter. Vi skickar ju till hela Europa. Bara för er som vill veta så är det inga problem att beställa från vilket land ni än vill. Bara hör av er till oss så ser vi vad det blir för frakter och lite sånt här. Och en ny grej som vi kommer att testa. Ja, och den nya grejen som Anneli precis pratade om är ett förfilter. Och vi blev inspirerade av det förfiltret som vi satt in här hemma. Och hur mycket skit det tog ur vattnet. Med skit menar jag partiklar, för detta är ett grövre filter. Men mest för att skona vårt Bestmax-filter. Som sagt, förfilter ungefär 100-200 mikron. Bestmax är ju 5. Har ju sin jonbytare som reducerar kalk. Ja, och det gör ju inte förfiltret. Det är bara för partiklar. Vi lägger in en liten bild, för vi tog ju bort förfiltret till huset som hade varit i... Hur länge var det var? 3 veckor? Ja, det var 3 veckor och det var grisigt. Och vattenexperterna som har skickat till oss här på denna kanalen säger att det måste finnas något problem med ledningen. Vi har ju varit i kontakt med Mitt Vatten Skåne vid flertalet tillfällen. Och nej, där är inget problem med våra ledningar. Så att det är så verkligheten ser ut. Vattnet här i alla fall. Jag kan ju inte svara för övriga Sverige. Där är mycket partiklar i vattnet. Och vi är intresserade av att få ut de partiklarna. Så enkelt är det. Och det kommer vi att göra med hjälp av det här. Förhoppningsvis. Vi har inte testat detta ännu. Det är ju superspännande. Så vår installation i Berta. Detta är ingenting vi kommer att sälja nu initialt. Vi vill testa detta först. Precis som vi har testat och utvecklat det här. Innan vi börjar presentera det för våra kära kunder. Ni.
så vill vi utvärdera det här själva. Och i Berta kommer det se ut som så här. Vi har faktiskt satt upp en till sån här fin aluminiumplåt i Bertas garage. Så att det är redan kittat. Där satt ju en som tidigare. Nu har vi lagt till en så att vi kan fästa hållaren då till det här förfiltret. Och det ska bli superintressant att testa det här på Island och se vad det är i vattnet där. Så att ja, det är kul. Och en sak till. Behöver ni såna här plåtar för att fästa upp era filter? Kontakta oss. Ja, och jag skulle bara vilja slå ett slag för hållbarheten på filtrerna. Bara så att man vet. 12 månader, det är maxtid enligt tillverkaren. Och det är ju ifrån att ni kopplar filtret när det börjar komma vatten in i det. Innan dess kan ni ha hur många som helst och förvara dem hur länge som helst. Men när ni väl börjar använda det så är det max 12 månader. Och hur länge ni kommer att ha det, ja, det beror ju på vattenkvalitet och sånt som vi har pratat om tidigare. Vi kan lägga en liten film om filtrerna om ni vill veta lite mer ingående om vad det gör för någonting. Men vi har inte bara det. Vi har faktiskt duschfilter. Man kan sätta in om man tycker att vattnet är obehagligt i duschen. Med insatsfilter. Vi har filter till vattenkanna som ni känner till. Med en magnesiumtillsats. 3-pack. De här uppskattade fina ståltermosarna som ni har skrikit om så många gånger. De har vi hemma. Ståltermos håller kallt och varmt. Men vi har inte bara X-filterna hemma. Vi har alla storlekar. Nu har vi bara ett par exempel här. V, M, men vi har L, XL, S. Och det är inte bara Best Max. Vi har Best Taste som tar bort obehaglig smak. Vi har våra sjövattensfilter som vi kallar dem. Som filtrerar ner till 0,02 mikron. Vi har allt. Allting hemma för att ni ska få det så snabbt som möjligt. Men nu räcker det för att nu ska vi ta och packa. Vi har en hel låda här och vi har alla dessa startkitten här uppe som ska se till att hamna i en liten wellpappsförpackning. Så att tills nästa gång, sköt om er och ha det bäst och tack för all kärlek.